2457 eller 2460 funktionen, jag skriver det igen. Pi är lika med 70 multiplicerar med 0,855 upphöjt till x. Kan skrivas i är lika med 70 multiplicerar med e upphöjt till x. Så har vi, kommer ni ihåg när vi har så här, till exempel 5 är lika med e upphöjt till ln av 5. De där är lika, så vi gör likadant här. Så till exempel 0,855, så har vi e upphöjt till ln 0,855. Och det är, säger den, bestämtalet k. Aha, det finns k där. Okej. Bestämtalet k med tre decimaler. Så om vi tar den nu då. Har vi ln. Ln av 0,855. Så får vi negativ 0,157. Så om vi skriver den nu. Så har vi y är lika med 70 multiplicerar med e upphöjt till negativ 0,157x. Så det här är vårt k. Så om vi skriver som svar nu då, k är lika med negativ 0,157. Finns det något som vi kan göra mer? B till exempel, finns det b? Är funktionen växande eller upptagande? Ni kan titta på här. Det här a är mellan 1 och 0, mellan 0 och 1. Det kan ni se redan att det är avtagande. Men här, det är lite svårare att se, inte kanske svårare, det är lite lättare att se kanske. Så om k är mindre än 0, alltså negativ, då är det avtagande. I e upphöjt till kx, alltså y är lika med e upphöjt till k, e upphöjt till kx. Om k är mindre än 0, alltså negativ, då är det avtagande.